Här har vi SMC:s nya MC-politiska team. Jag är jätteglad att stå här med Roger, vår nya nationella samordnare. Och Roger, kanske kort, vad har du upplevt här på konferensen idag? Ja, alla vill ju minska olyckorna i trafiken självklart. Men när man börjar prata om att sänka hastigheten till 6 km i timmen in i städerna, då tycker jag att det är lite... Det blir oseriöst, för att ingen politiker kommer att kunna fatta ett sånt beslut. Häftigt. Det var ju en bra åsikt att ha, tycker jag. För det känns väldigt långsamt med 6 km i timmen in i stan. Sen Dominik, du jobbar ju väldigt specifikt med de politiska frågorna. Mm. Vad har du konkluderat här från första delen av konferensen? Det viktigaste just nu, man kan, det är också temat av seminariet, det är samverkan. Så att vi som SMC ska bli en del av formaliserad samverkan med Trafikverket, med Transportstyrelsen och med andra aktörer, så att vi får ett säkrare trafik för alla slags trafikanter, bland annat då också MC. Så att, men vi ska också behöva jobba med kommunerna som är ansvariga för ganska mycket av vägarna ute där vi kör dagligen med våra motorcyklar. Så att, det ser jag också fram emot resten av dagen och imorgon, att komma in i kontakt igen med kommunerna, träffa de som är ansvariga för det, hur de tänker i kortsiktigt men också långsiktigt. Det är val nästa vecka. Hur kan vi verka senare med dem också? Det blir nästan viktigare för oss när vi är här att faktiskt prata med beslutsfattare runt om just om våra frågor. Det är nästan viktigare än vad som sägs i seminarium. Mm. Det är ju roligt att stå här, och det är roligt att känna den dynamik där är bland teamet här. Så nu drar vi vidare. Nu ska vi ut och loppe. Ja. Vad sa du? Jag förstår ingenting. Men det kommer subtitles. Då är det löst. Ja, tack. Jag hoppas det för mig.